Tjena, välkomna till en ny video. Idag ska vi köra Lasse Majas strategivideospelet. Skitkul. På den här väggen sätter vi upp alla diplom som vi får inte, då vi läser brott. Om du vill spela om ett brott odöst, så är det bara att klicka på det diplomet. Om vi har klarat ett brott utan att ha anklagat någon fel, då får vi en guldmedalj. Det är extra bra. Vi kan väl köra... förresten. Ska vi köra... ordmysteriet. Varför har vi gått hit nu igen? Vi fick ju ett e-mail som sa till oss att gå hit. Jo, men varför gjorde vi som det stod i mejlet? Vi vet ju inte vem det var ifrån. Kolla där borta. En blå lapp på fönstret. Tror du... Mr. X är tillbaka. Okej. Det är bäst vi tar reda på vad han... Eller hon. Jag tror att det är en man. Han kallar sig ju Mr. X. Vi kanske kan få reda på vem det är snart. Hämta lappen. Det står något skrivet på. Okej, då går vi och undersöker det. Det är en skifferkod, men vissa bokstäverna har blivit utsuddade av smält snö. Vi får tyda det på deckarkontoret. Ja, så här gör man. När man ska lösa koder. Då är vi så här. What? Vänta. Jag glömde slå in koden såklart. 5, 4, 5. Kikan. Vad? Skåpet då. Kyrkan, då drar vi dit. Går tillbaka. Ett, två, fyra. Det var Sibhallen. Dörr. Simhallen. Dörr. Vad helvete, Maja. Fem. Nej, se. Poeten. Läckan. Vänta nu, det kan inte vara rätt. Poeten. På posten kanske. Aha. Banken. Det här kuvertet ser annorlunda ut än de andra. Det innehåller en lapp och massa bokstavs. Jag tror att det är mer att vi ska pussla ihop bokstäverna till ett ord.
Bra jobbat. Kasta om bokstäverna. Gå dit. C, S, N, I, B, N, K. Okej, det kan vara här. Ett paket från Mr. X. Hoppas det är något fint. Mr. X kan verkligen hitta på kluriga pussel. Det var inte lätt att hitta det där paketet. Jo, det var det. Det kanske är en till fin present från Mr. X. Ja, ja, man undrar möjligtvis vad det kan vara för något. Jag öppnar. Ja, också. Oj, oj, fin öppning. Fingeravtryckssätt. Man använder den för att hitta fingeravtryck på ledtrådar. You don't say. Vi har fått en CD-ROM också. Varför då? Alltså. Det är säkert ett program för att jämföra fingeravtryck och matcha dem mot olika personer. Alltså. I så fall har den en databas med massor av personer och fingeravtryck i. Vad är en databas? Det är som en uppslagsbok inne i datorn. Där kan man söka efter olika saker. Ja. I detta fall fingeravtryck. Smidigt. Vilken fantastisk present. Det kommer bli jättekul att undersöka fingeravtryck i framtiden. Nej, faktiskt inte. När vi sparkar igång datorn kan vi testa direkt. Okej. Men vi vet fortfarande inte mer om Mr. X. Nej. Bam, bam, bam. Blom. Fast jag hade redan. På den här väggen sätter vi upp alla. Ska sluta med lite snöbollskastning. Snöbollskrig! Det här spelet är väl två spelare. Åh, tyst. Hej Lasse. Tjoho, jag vann. Vi kanske ska spela en gång till. Ja, kom igen barn. Kom igen barn. Träffa dem, Maja, du suger. Ja, bra. Ja, det var så bra. Kom igen. Sista. Sista. Sista kastet. Nej, inte sista kastet. Sista kastet. Tjoho, jag vann! Så lägger han där som jag vill ha liv. Nej, det ska man inte alls. I alla fall. Tack för att ni tittade. Och vi ses i nästa video. Ciao. Hej då. Kom snart tillbaka.